Institut gav kvinnor chansen att se yngre ut. De fick använda Age Defying Complex med alfanutrium varje dag under 6 månader. Tester visade att redan efter 24 timmar hade hyn blivit märkbart mjukare. Efter 2 veckor upplevdes en ny spänst och lyster. Och vid regelbunden användning märkte 84% en minskning av fina linjer och rynkor. Pons nya Age Defying Complex med alfanutrium. No one treats your skin like Pons.